Han kan inte en mot fem av dem. Nej, fuck it. Kaiso, let's go. Han kan inte vara någon femma då. Så han snackar om. Alltså, vad kommer du här och ska göra, Viktor? Vad är planen? Liksom? Tur att han använde sin stund så han kunde fånga dig. Ja. Det var väldigt effektiv. Det är super effektiv. Oh shit, Iggy. Nu är detta lost. Vi. Iggy kom. Vadå? Ja, just det, han dog. Han kom och dog. Ja. Det är två här ute på vänster lanen. Eller höger. Yep. Springer ner och tar dem på vägen tillbaka. Jag fann 300 anspänt card power, ja. 300? Nej, ja. Jag har 90. Nej, jag med. Feng Mao! Jävla gud! Slå på dem! Fuck Mao. Fuck Mao heter han, tror jag. Ja. Vart ska Twin Blaster nu? Han ska få med creeps, what? Det är ju vad han heter. Ja, tre shoppar. Det där kommer göra ont på honom. I'll carry you. Han bara, I don't need to be fucking carried. Man kan ta ont i ryggen efter att bära så mycket. Nice, nej. Det är easy. Där har jag tagit en risk. Eller någonting istället så tycker jag finish den direkt. Åh, jag kommer det. Det var en bra idé. Åh, jag vill inte tappa. Oh, vad händer? Fan, jag laggar. Oh, what the hell? Kills me. Ja, shit vad jag laggar. Jag ber han. Kan inte springa in mid med lagg. Nej. Kom närmare så jag får slå er! De bara kajtar runt mig. Fan vad taskigt. Åh, jag är utanför. Kom igen. Så. Men what? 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 Tre shotar nästan såhär. What? Livar deras core. Lägger dra in så mycket creep som möjligt så jag får livestriden. Det är fan nej. Winning! Du bannar den?